Sällan. Jag är vuxen, mannen, förlockad, 20 och rör 22, gör min egna YouTube-kanal. Yes. Nu, idag är fredag, den 5 augusti, just det. Och nu är det om på kanalen bara. Ja, jag har varit med landet igår, just det. Var det? Ja. Idag är det hemma i Stockholm här nu. Ja. Ja, det är bara så. Och jag passar på att gjuta bara och softa lite något. Jag gör det nu idag. Jag har ätit då cola och chips idag. Ja. Den här videon är bästa jag har rakt. Ja. Och ett till. Gå in på min hemsida, kanalen. Ja. Och sök på Timmys vlogg 2022. Det är min nya namn. Den här kan ni söka på och tumme upp och lacka av hjärtat till mig och skriv till en kommentarer till mig studion studios nere och till alla kan vara tysta nu vi vill ha det du snäll ja och ha det bra fin dag med er och god kväll med allihopa puss och kram hej. Och ett till. Nu på måndag. Jag jobbar då. Väldigt, väldigt, väldigt bra. God fortsättning sen skulle jag säga. Ja, på söndag skulle jag säga. Ja. Puss.